välkommen till en ny vlogg. Och en ny dag och en ny vecka. Och idag är det måndag, för er är det onsdag. Och nu håller jag på att sminka mig för att jag och Klara ska podda om en halvtimme. Så att jag är såklart sen. Men vi har faktiskt släppt ett nytt poddavsnitt idag, så jag tänker att jag lägger en länk till den här nedan om ni vill lyssna. Och idag i podden så berättar jag om mitt datingliv. Sen den kvällen på lounge så har vi liksom suttit ihop. Och vi har inte slutat hänga med varandra. Och så har vi liksom umgåtts och pratat och lärt känna varandra. Och jag har verkligen insett att så här, jag tycker så mycket om henne. Apropå mitt datingliv. Hörni, jag ska vara helt ärlig med att det är typ ovant att vara så personlig igen som jag är i min podd med Klara. Om ni missat det så har jag och Klara en podd. Den heter Vad fan hände? Och jag har liksom varit nervös över att starta en ny podd och våga vara mer personlig och bjuda in er till mitt liv igen. För att det har typ varit, ja men i alla fall ett år, 2 år kanske, av att jag bara har varit väldigt typ protective. Jag har bara velat skydda mig själv mer. Och det är för att jag har liksom mått kräft också. Så att det har varit naturligt för mig att bara inte vara lika öppen. Och jag har behövt den tiden. Men nu känner jag att jag är på en plats, jag mår bra och jag är liksom taggad på att öppna upp mig igen. Jag vet också att så här, det är tack vare att jag varit så personlig, ja men i min förra podd eller typ i mina vloggar, som jag faktiskt kunnat bygga upp den här fina relationen som jag har med er. Men det är också skitläskigt för att det öppnar upp för att alla som inte är ni då, som inte har mitt bästa intresse, det öppnar upp för att de också får massa information de kan jag vara vill med. Så känns det i alla fall. Men kontentan är att jag är i alla fall på en plats där det känns kul att dela med mig och vara personlig och bara ta med er på mitt liv fast på riktigt. Så om ni vill veta mer om mitt datingliv specifikt så in och lyssna på veckans poddavsnitt. Jag tror det är ett bra avsnitt. Jag ska få utkast idag. Vi får ju alltid ett utkast av Viktor, vår klippare, som vi lyssnar igenom, kommer med inputs och sen publicerar vi det för er varje onsdag. Och om ni vill följa vår Instagram för podden så är det Vad fan hände podden på norska tänkte jag, men på Instagram. Det låter typ norskt, det är därför. Jag köpte ju de här Charlotte Tilbury contour stick och en blush wand när jag var i London. Då köpte jag ju massa smink. Och min ärliga recension är att den här lilla contoursticken är så överhypad. Men den här, alltså det är den finaste produkten jag använt typ. Förutom, alltså apropå otrolig produkt, Kajas fucking Dewy Drops. Jag har pratat om dem innan och jag säger det igen. Alltså det finns ingen bättre foundation. Och jag är redo att gå i krig för det utlåtandet. Den är så bra, helt otrolig. Idag är i alla fall en ny vecka. Jag är typ lite nervös inför den här veckan. Eller det känns som att det kommer vara en vecka av mycket intryck. Jag ska spela in 2 avsnitt av Hemma hos en youtuber, eller Halv 8 hos en youtuber, med Camilla Hamid. Så vi har spelat in 2 avsnitt och nu har vi 2 avsnitt kvar som ska spelas in denna veckan. Och det är så jävla mysigt. Alltså ni kollar med sin bebis, vi lagar mat, vi snackar, det är asmys. Lära känna tjejerna mer. Så det ska bli jättemysigt. Men jag släpper ju det här poddavsnittet, alltså idag. Och det känns kul, men läskigt. Om jag jämför mig själv då med typ Bianca eller Klara, som jag har haft podd med, så är jag mycket mer reserverad typ, i vad jag delar med mig av. Och det är bara sån jag är som person. Men de här tjejerna, alltså det är väldigt högt i tak med de båda. Så att det gör ju att det är väldigt bekvämt att våga vara mer personlig. Och jag vill vara mer personlig. Det är bara att jag behöver oftast sådana karaktärer som gör det tryggt för mig. Men det gör ju att inför varje poddavsnitt så är jag alltid lite nervös. Det är liksom alltid läskigt att vara mig själv. Det känns utlämnande och läskigt när man har en podd och dessutom har det med sin bästa vän och man bara snackar skit och har kul i en studio en timme. Så är det ju verkligen, alltså det är ju jag, ni får se. Och då finns det liksom inget skydd om någon skulle välja att säga något taskigt, för det är jag. Jag tycker i alla fall att det är jävligt kul på det, så det är ju värt det. Det är bara lite växtverk och lite att jag behöver komma in i det igen. Jag är också jävligt tacksam för Klara för att hon gör det så kul och bekvämt när hon vet att jag tycker att det är lite läskigt. Det låter som att jag är livrädd, det är jag inte, men det är bara obekvämt. Jag tror att ni kan relatera till att berätta om sig sitt datingliv när man är mitt uppe i det och det känns nytt och läskigt. Och att berätta det för över, oh my god, jag blir stressad bara att tänka på det. Och att sen berätta det för flera hundratusentals personer samtidigt, det är en grej. Sen ska jag då också gå på Beyoncé-konsert den veckan. Kul.
Jag ska springa Göteborgsvarvet i helgen. Oh my fucking god. Jag har en sista inspelning med Camilla och gänget. Och sen ska jag åka direkt bil ner till Göteborg. Och på lördag smäller det. Alltså jag ska springa ett halvmaraton. Men idag ska jag i alla fall försöka få in 18 kilometer. Jag fick en kommentar om att jag kan ha alkoholproblem. Jag har inte alkoholproblem. Jag var väldigt öppen med er varje gång jag är bakfull. Eller varje gång jag borde ha kanske stannat hemma istället för att gå ut och festa. Men jag lovar att jag inte har alkoholproblem. Jag är bara 26 år gammal och älskar att festa. Och träna. Och försöker parera ett dubbelliv. En annan asfin produkt är Kylie Jenners blush som heter Winter Kiss. Den är så här ljus rosa och det blir så fint. Nu ska vi se. Alltså jag tycker typ att man ser airbrushed ut om man har en ljusrosa blush. Asfint i alla fall. Okej, nu hörni. Nu ska vi där om 20 minuter. Så jag gör det här asfort och sen så ses vi i studion. Det är asfint väder den här veckan. Alltså solen verkligen skiner. Jag tror att det här kommer bli en asbra vecka. Okej, här har vi dagens poddoutfit. Nu ska Klara plocka upp mig i en taxi och så ska vi åka till studion. Alltså jag ser så nördig ut med den här klockan, men jag vill aldrig ta med den. Det här är alltså min löparklocka som mäter allt. Vi har alltid som vana att vi ska liksom inte prata för mycket innan varje poddavsnitt för nej, det är nästan så att vi sitter tysta. Ja. Klara bara, jag måste berätta. Jag bara, stopp. Säg podden. Alltså, det är skitsvårt att inte berätta saker för varandra för att sen berätta live i podden. Men du kan nog nästan prata med mig dock, för jag är så förkyld så jag hör inget på vad du hör. Klara är ju då asförkyld inför herregud, det här avsnittet. Men det kommer gå bra, jag tror på det. Ja, men det kommer absolut gå bra. Jag vill också säga, har du tänkt på det här, den här musiken som är i bilen? Det är väldigt trevligt faktiskt. Alltså vi borde ha så här varje gång vi ska podda. Det är jättetrevligt. Ja, det är jättetrevligt. Alltså, det är nästan så att det känns som att jag har kommit in i ett spa. Ja, det är så trevligt. Alltså den här arbetsmiljön, 10 av 10. Och så är det glas i taket. Så du vet, jag får nästan känsla att jag är i fjärilshuset. Och jag är fjärilen, Alice. Förstår du? Vet vad jag tror också så här, inför varje poddavsnitt, vi ska nog ha lite sån här 5 minuters meditation. Där vi inte pratar med varandra. Och ha lite spa-musik. Ja precis, men jag hör ju som sagt väldigt dovt. Det är långt här borta. Så det blir bara ett för dig. Men det droppar lite vatten i musiken, hör du det? Ja. Det är jättetrevligt. Blir du kissnödig då? Nej, faktiskt inte. Det blir väl snart innan någon trampar på den där lilla påsen. Nu är det 2 veckor kvar. Jo tack. Det är för sjukt. Jag börjar ju tro. Nej men vi kan prata i podden förresten. Okej, ser du? Nu måste vi sluta prata. Jag kollar hit och ska ja, vi ska podda i alla fall. Har jag sagt att vi ska podda? Nu ska vi gå på det. Ett avsnitt down. Du är bäst. Samma. Nu har vi spelat in 2 avsnitt. Och ett av de här avsnitten ska vara till vår, dels när Klara ska födas så att ni inte blir utan ett poddavsnitt en vecka, och att vi också ska ha semester någon gång i typ juli. Så då bunkrar vi upp med lite grymma gäster som ni kommer dö. Det här är så bra avsnitt, men de sparar vi till då. Men nu ska jag gå och fixa mina ögonbryn. Alltså nu har jag ju målat dem så att de ser okej ut, men alltså det är en skog som behöver skördas. Vi ska fixa ögonbrynen äntligen. Det är så mycket bryn. Det är så mycket hårstrån. Man ser ju inte det i kameran, men det är verkligen det. Om du kollar noga nu. Ja, jävlar. Alltså jag vet inte. Hur länge sedan var det vi sågs egentligen? Nej men alltså jag vet inte. Du har varit iväg alldeles så länge. Ja, jag vet. Det har jag faktiskt. Kan vi ta muschen då? Ja, självklart. Det här är before. Nu är de är ifyllda också. Ja. Så det är inte riktigt plocka bort det. Sen tar vi alltid och vaxar min mustasch. Bort med fjärilen. Ja. Okej, nu ska vi skvallra så att vi hörs när jag är klar. Ja, exakt. Stäng av. Jag har saker att berätta. Oj, okej. Alltså där är jag så nervös. Alltså det ser verkligen ut som... Och så sen... Det ser verkligen ut som en rosa mustasch. Beautiful. Slappna av. Så, tjoff. Det är uppbyggnaden som är värst alltså. Men du gör ju det värre än vad det är. You can do it, gumman. You can do it. Beauty. Det här är då ett efterresultat. Beautiful. Ja men du är så fin. Tack. Men idag var det faktiskt inte brynen som var det bästa. Nej, idag har vi skvallrat. Okej, nu är jag hemma och kolla vad jag har utanför min dörr. Jag får ju leverans från matlådor.se med massa matlådor. Och jag måste säga vilken game changer det är. Speciellt om man jobbar mycket och tränar mycket. Och man är liksom, jag är mål om att få i mig mycket mat med mycket näring och nyttigt. Skitbra. Okej hörni, det har blivit dags för den längsta rundan i hela mitt liv.
fan ska det här gå? Jag ska springa med min löpcoach och vän, Majken. Och vi har bestämt oss för att jag ska ta mig runt 18 kilometer. Herregud. Och nu ska jag testa på nya skor, så jag hoppas bara att jag inte får skav. Men jag har också hällt i mig en kopp kaffe nu, så att vi får bara hoppas på det bästa. Skon är från Hucka och är faktiskt asfin. Jag väljer ju inte skor utifrån vilka som är bäst för mig eller skönast, utan det är ju vilken skor som matchar min outfit, och det blir ju den här. Alltså någonting som jag tycker att vi pratade alldeles för lite om. Alltså vi som springer. Jag är verkligen en av er nu. Trodde aldrig att jag skulle bli en löperska. Men i alla fall, i det här lilla spring-community så tycker jag att vi pratar alldeles för lite om alltså tånaglar. Ursäkta vinkeln, men alltså tånaglar när man springer långt och länge, alltså den dör. Är det jätteäckligt att prata om? Jag vet inte. Jag skrev till Majken och bara så ursäkta, men hur gör du? Hur gör du med dina tånaglar? För att alltså när man springer så länge och tårna liksom stöts mot skon, alltså tånageln dör. Och det är ett faktum. Jag vet liksom inte hur man kombinerar fina fötter och att man springer mycket. Det är bara ett mysterium för mig. Om det är någon av er som har liksom listat ut hur man fortfarande har fina fötter, för jag vill ändå liksom kunna gå alltså i flipflops med någon slags självsäkerhet i sommar och fortsätta springa. Undrar om jag kommer fortsätta springa efter Göteborgsvarvet eller om det bara var det här. Vad tror ni? Jag tror typ att jag kommer ha blivit besatt av löpning. Men hörni, jag ska springa det här varvet så gott jag kan. Och sen efter det så ska jag ha en riktig spakväll. För att jag kommer vara helt slut. Så då tänker jag att jag kör lite ansiktsmask, kör lite hemmablekning med tänderna, tar en långdusch, gör min lilla rutin. Men först ska jag springa 18 kilometer. Så då kör vi. Jag bär ju självklart, givetvis, Björn Borg. Jag ska gå med skräpet som ligger där. Don't worry. Då kör vi. Alltså 18 kilometer är så jävla långt. Och jag ska springa ännu längre än det på lördag. Och hörni, jag lägger en länk till min insamling för Göteborgs Stadsmission som jag springer Göteborgsvarvet tillsammans med och för. Eller det är bara jag som springer. Men det blir liksom en morot för mig att faktiskt ta mig runt. Så om ni vill så får ni gärna donera valfri summa, lite som stort, allt uppskattas, via min länk som jag lägger i min beskrivning. Alltså löpning har jag nu förstått då är 80% mentalt. Det är vad du bestämmer dig för. Det är liksom helt sjukt hur mycket längre man kan springa än vad man först någonsin tro om sig själv. För att jag har varit så här, en mil för mig har varit, alltså så här, det gör jag. En gång var 4:e år för att bevisa något för mig själv. Och sen så säger jag bara att jag sprang milen en gång. Men liksom aldrig att jag ska tänka mig någon längre distans än en mil. Och nu är jag här och ska springa 18 kilometer. För att sen springa, vad är det, 23 kilometer typ, 22 på lördag. Men jag vill bara säga det att springa är så mentalt. Det är du och det du bestämmer dig för. Basically. Och jag tror också det är det som gör själva löpningen så beroendeframkallande. För att det är verkligen så här, kicken du får av att bestämma dig för någonting och sen pusha dig själv genom alla de mentala spärrarna som du har att faktiskt klara av någonting. För att sen kunna säga att du har gjort det. Alltså det är det som gör träning, men framförallt löpning, så beroendeframkallande. Plus alltså alla hälsofördelar med att faktiskt röra på sig och må bra. Det var min lilla TED-talk om löpning. Det är värsta grejen och jag rekommenderar det verkligen. Gud vad du springer. Good for you. Jag sprang 19 kilometer. What the jag för en månad sedan would have never thought att jag skulle ens springa över 10 kilometer. Det är så sjukt. Nu har ni dusch, middag, spakväll. Jag vet inte varför jag har så mycket energi. Jag har sån runners high. Jag borde ju vara död, men alltså jag är så lycklig. Men jag gjorde det. Kan ni förstå? För det kan inte jag. God morgon! Det är dagen efter. Hörrni, jag skulle ha värsta spakvällen igår när jag kom hem. Alltså jag däckade. Vilket inte är så konstigt för att jag sprang konstant i 2 timmar. Men det blev liksom ingen spakväll, så jag tänker jag ska göra min lilla rutin nu. Om en stund ska jag åka till Nicole, tror jag det är idag. För att vi ska spela in 7:30 hos en youtuber. Och idag är det Nicoles tur. Alltså mina ögon, jag vet inte vad de försöker säga, men bra är det ju inte. Men jag bleker mina tänder hemma. Och det har jag pratat om innan och jag har tipsat om produkter till er innan. Jag använder ju Belissas whitening. Och när delen av videon är i samarbete med Belissas. Det är nämligen så att Belissas fyller 10 år. Och har i samband med det lanserat ett helt nytt tandblekningskit till oss. Nämligen, vad ska vi se? Det här. Deras Be White Pup 100. Och hörni, alltså om ni vill ha vitare, fräscha tänder
det här är den bästa produkten och det är så enkelt att göra hemma. Du gör det medan du gör något helt annat. Du kan städa, du kan fixa håret, du kan laga mat. Alltså du har i produkten hemma supersmidigt och supersnabbt. Och med min kod Alice så får ni 50% rabatt och fri frakt på den här produkten. Ni verkar älska den här lika mycket som jag gör. Så att det är först till kvarn om ni är taggade på att klicka hem den här. Och den här är ju då smidigare, snyggare och mer effektiv än någonsin. Så liksom en 2.0. Och det är för att det här kittet innehåller 3 gånger så mycket av det effektiva blekningsmedlet än tidigare. Och nu också helt utan väteperoxid. Och innan har man ju behövt forma skenorna efter dina egna tänder för att kunna använda dem. De här behöver du inte göra det med. Vilket är så smidigt. Så här ser den ut. Här har du skenan, sen har du lampan och sen har du själva blekningsmedlet. Och sen har du gjort det ännu enklare för att de förklarar verkligen varenda steg här uppe. Hur bra? Så den här har du tillsammans med medlet och lampan i ungefär 20-30 minuter. Och sen får du direkta resultat. Och jag är också besatt av den här förpackningen. Alltså den är så smidig. Inte nog med att ni får 50% rabatt med min kod Alice. Sen har också 50% mindre plast. Vilket känns som ett otroligt sätt att fira 10 år på. Skitbra Belissas. Så innan jag gör mig redo för dagen, poppar in den här, så ska ni då komma ihåg att koden Alice ger er 50% rabatt på den här produkten och fri frakt. Och ni klickar er som vanligt in på www.belissas.com eller scrollar ner och så hittar ni länken direkt i min beskrivning. Värt att säga också, till skillnad från många andra, så har Belissas 100% nöjd hundgaranti. Hundgaranti, I wish. Men de har 100% nöjd kundgaranti, vilket innebär att om du känner att så här, vet du vad, den här produkten gör ingenting för mig, jag ångrar allt, så får du pengarna tillbaka. Så du har verkligen ingenting att förlora, förutom att vinna vita fräscha tänder. Så passa på nu, koden Alice ger er 50% rabatt på Be White Pup 100. Smidigare, snyggare och mer effektiv än någonsin. Okej, så nu tar vi upp produkten. Så tar du medel all the way på ena sidan, and then all the way på andra sidan. Jag tycker att den här smakar asfräscht också. Vilket känns viktigt eftersom man ska ha den i munnen i en halvtimme. Alltså, hörni, den här produkten är så nice. Glöm inte med rabattkod Alice för 50% rabatt och fri frakt. Och koden gäller så länge lagret räcker. Så det är först till kvar. Nu ska jag bara bestämma outfit och sen åker vi och käkar mat hela dagen. Alltså, drömdag. Drömdag. Nu ska vi betygsätta. Okej, huvudrätten får en 7. Och jag känner bara att pasta är, it can't go wrong. Älskar pasta. Men jag tror att ribban satte så högt med förrätten. Pastan var väldigt syrlig och fräsch, men hamnade lite i skuggan av förrätten skulle jag säga. Jag trodde hon skulle säga så pasta can't go wrong but this time It went very way too bad. It was so fucking nasty. I'm embarrassed. Efterrätten får en. Det här är generöst. Det är inte tiramisu, det är jag. Den var skitgod. Jag gillar inte grädde och jag gillar inte tiramisu. Så det får en 5. Och det är mer än en 0. För att hade det varit på en restaurang hade jag fått en 0. Men Nicole aceade det. Så att ändå en 5. Tycker man om tiramisu, då är det en 10. Och då är vi klara för avsnitt nummer 3. Det här kommer bli så bra. Alltså en hel dag gått och jag har inte vloggat. Men jag är hemma och har käkat middag och behöver verkligen ta tag i min lägenhet och städa ordentligt. Och det känns som att jag har knappt varit hemma. Jag har bara varit hemma och vänt, sprungit iväg på dejt eller jobb eller träning. Men har liksom verkligen bara neglektat sönder mitt hem. Så det är stökigt. Men för att prokrastinera att jag behöver städa så tänkte jag testa lite klänningar. Jag har klickat hem lite klänningar från Adore. Jag skulle väl inte säga att jag är en klänningstjej per se. Men alltså jag trivs ju bäst i typ baggy, byxor och en liten topp. Det är typ min stil. Fy fan vad tråkigt. Men jag har i alla fall bestämt hem klänningar för att det är nu, den här säsongen på året, som jag faktiskt tycker är nice.
och känner mig fin. Och framförallt klänningarna från Adore för att de är så smickrande. Och jag tänker ska försöka liksom anamma lite där feminina in i min stil. Så nu ska jag testa klänningar med er. Oh my god. Okej, vänta. Det här kan vara bra, hörni. Wow! Nu har inte jag spänt åt de här. Vänta. Alltså, det här är typ det skönaste klänningen jag har på mig. Gud vad fin! Älskar. Och färgen är otrolig. Jag behöver bara bränna och sen är jag good to go. Okej, nästa klänning. Alltså, den här klänningen är så cute. Vad tycker vi om det här? Det här är liksom en klänning man aldrig annars hade sett mig i. Men den är så söt. Och det jag tycker med Adores klänningar är att de är så smickrande på. Alltså alltid att den liksom kramar åt på exakt alla ställen man vill att den ska krama åt. Älskar. Jag har beställt storlek S om någon undrar. Nu ska vi testa vidare. Och här har vi samma modell fast ett annat mönster. Och jag tror att det här är min favorit. Alltså ser ni hur söt den här klänningen är? Jag vill bara en sommarkväll på någons brygga typ. Alltså den här är som gjord för mig. Om jag får säga det själv. Alltså, wow. 10 av 10. Den här är från Lovisa Barkmans designkollektion med Big Bock. Och vi ska ha, idag när ni ser där och imorgon för mig, så har vi en jag ska på en lanseringslunch för den här kollektionen. Alltså hon är så duktig. Hur fint var det här? Också ett sånt här material är livsfarligt för mig för att jag har de här osexiga från gymmet. Alltså det här är verkligen någonting för få människor pratar om. Alltså det här och hur fula fötterna blir av att springa långt. Ja, men hur fint? Men hörni, nu ska jag ta ett städryck i mitt hem. Så jag tänker att vi avslutar videon här. Och glöm inte min kod Alice för 50% rabatt och fri frakt hos Belissas Whitening. Och vi ses i nästa video. Puss och kram!